Målsättning, om man inte är medveten om det här, och det här är bara min bild av målsättning. Om man inte är medveten om hur man sätter upp ett mål, då hur kan man nå målet? Och det här är bara en av alla modeller som finns för hur man sätter upp ett mål. Okej, så det här är målbilden. Bullseye i mitten här. Där har jag mitt drömscenario. Att jag vill att mitt liv ska... Det kan vara som en filmsekvens som jag ser mig själv i. Så här vill jag att mitt liv ska vara. Eller så kan det vara en kravspecifikation att okej, jag vill att mitt liv, då ska jag ha hus, bil, fru, barn, och det ska se ut så här. Det kan vara en kravspecifikation också. Och ofta sätter folk upp sina livsmål i en liten kravspecifikation. Jag vill att mitt liv ska vara på ett visst sätt. Och det är inget fel med att göra det på det sättet. Däremot så kan det bli lite svårt när man inte har uppnått den här miljonen, eller miljarden, eller har det där drömhuset. Och då kanske man mår lite dåligt för att man inte har gjort det. Och ibland så kan det vara en motivator i sig. Jag tycker att det här kan vara ett mycket bättre sätt att sätta upp sitt mål på, därför att då får man fokus på färdigheter. Därför att ibland så personer i olika delar av livet, så inom liksom, min utbildning och så, då har jag lyckats klicka det här tycker jag. Jag lär mig hela tiden och måste göra det naturligtvis. Men inom andra områden i mitt liv ser det ut på det här sättet. Jag har skjutit lite blint och så har jag lite olika beteendemönster. Här har jag min vision, så här önskar jag att det skulle vara. Men jag har beteendemönster, ett beteendemönster som gör att jag träffar där ute. Och ett annat beteendemönster som gör att jag träffar lite närmare, men där ute. Och jag undrar så här, varför har jag inte de resultat som jag vill egentligen? Jag vet inte om det, för det här är blind spots. Jag gör saker omedvetet, har beteendemönster omedvetet. Som gör att jag är ofokuserad och inte gör rätt saker, rätt aktiviteter för att vara här. Och alla har ett område i sitt liv där det kan vara så här. Och alla kan tänka sig, okej, vad kan de här beteendemönsterna vara egentligen? Det här kan ju vara till exempel, ta inte hand om kroppen, tränar inte. Kosten, vilan, får inte tillräckligt med vila. Så att genom de saker som vi gör hela tiden så ackumulerar vi vissa resultat. Om jag sätter in en krona varje dag så kommer jag ha ett ackumulerat resultat efter en viss tid. Om jag har ett visst beteendemönster så tar det mig någonstans. När vi är fokuserade så kommer de här sakerna hända. High value consistency är att jag reflekterar över mina beteendemönster. Vad gör jag hela tiden och gör jag rätt aktiviteter för att uppfylla min målbild? Okej? Och det är liksom så här att det här är färdigheter, beteendemönster, det är färdigheter i det här fallet. Är jag så pass skicklig i mina färdigheter så jag kommer in i bullseye hela tiden? High value consistency. Och hela tiden levererar högt värde till andra. Och då kan man liksom träffa rätt. Så med den här modellen så kanske ni har fått igång ett visst tänk, eller hade det redan, eller kanske inte tyckte att det var bra, jag vet inte. Men det handlar om färdigheter, så min målsättning egentligen, ibland så kan det kännas som att, om jag låser det här, okej, så här till exempel, ibland så kan livet kännas så här, varför händer det inte det som jag vill? Det går inte. Alltså, varför är det här låst? Jag har ju ändå gjort någonting rätt. Liksom, om vi säger så här, om det är det här med träning, så liksom, håller på och modifierar och manövrerar genom livet, testar olika aktiviteter, fastnar för någonting och börjar få riktigt bra resultat. Man gör det hela tiden, ute och joggar, tar den här promenaden, stretchar lite på kvällen. Men det är liksom så här, man har det här superresultatet ändå. Sen så kanske det är liksom så här, men det här med jobb, varför funkar inte det riktigt som jag vill? Vad är det för någonting som jag måste förändra, eller måste jag förändra någonting alls? Eller hur, vilken väg ska jag gå? Man gör de här förändringarna som är bra, och så bara, men varför händer ingenting? Sen så är det något annat, till exempel att man kanske inte ser så positivt på livet. Och det kan vara jättesvårt att se positivt på livet om man inte brukar göra det ibland. Men och vara positiv och glad, liksom, och ha en hjälpsam attityd gentemot andra.
börjar fokusera på det lite grann och bara, ja men fan, alltså det känns ändå som att jag sitter stilla. Det här har inte lossnat riktigt. Varför lossnar det inte? Varför får jag inte den här ketchup-effekten som jag vill ha? Sen kan det vara någonting annat, till exempel sociala relationer. Bara, ja men varför funkar inte det här? Varför försvinner mina vänner eftersom? Liksom, jag blir kompis med någon ny och sen blir någon annan och så försvinner den där. Så det kanske är för att man är en väldigt social person, eller jag har ingen aning. Eller så kanske det är för att man inte sköter sina vänskaper rätt. Det kan vara det. Måste börja fixa till det. Så fokuserar man på det. Och så börjar det liksom att fungera. Och så bara, det känns bra. Men mitt liv är liksom, det är liksom inte det här panglivet som jag känner. Bara, wow, mitt liv. Mitt liv känns så här. Sitter fast lite grann. Och så sen så är det någonting annat. Som kanske har det här med, så här, men okej, men vad älskar jag hålla på med? Och vad älskar jag göra? Ja, men det är det här som jag vill jobba med. Det är det här som jag vill hjälpa andra med på det här sättet. För jag är den här typen av person. Känner det här inne och här. Ja, så börjar man fokusera på det och sprätta på med det. Och så bara, oj, vad hände för någonting? Och ibland så blir man så fartblind på det sättet att det känns inte som att man avancerar vidare fast man gör det. Men det är först när man har sista kombinationen rätt som hela låset kommer att öppna sig. Slutligen, och alla gör det hela tiden, hjälp andra så mycket som möjligt. Vi måste bry oss om varandra så mycket som möjligt. Sträck ut handen och lyft upp andra så mycket som möjligt. Och på vägen så kommer vi att träffa de som gör likadant och vi kommer att kunna skapa tillsammans. Okej, så att jag kommer att träna här ute, för ni kommer att prova på efter vi har gjort klart föreläsningen och haft en liten rast. Så kommer jag vara där ute och träna med allihopa. Som vi. Tack så mycket.